Slår i nät en gång. Asarum med blå dräkter förstås då, och Kiförbro i röda. Lång boll upp mot Addison Steiner som försöker knipas, komma in framför mellan back och Elin Wån i Asarums målet, men hinner inte fram. Utmött Arjunda Halimati, nigerianskan i Asarum, som väl är den mest meriterade spelaren på den här planen idag. Det har gjort av Jonna Dahlberg, som först ser ut att vara lite något passiv i den här situationen, men sen går in med kropp och trycker undan sin motspelare på ett schysst sätt. Jonna Dahlberg som ju stod för ett pick inhopp senast mot AIK, tycker jag. Han har klarat av den kritiska första minuten här på Bergen. Det måste ju förra matchen med lite, han får förkist igen med lite farlågor här med smalig direkt där, ett fel pass upp. Sedan Lila gjort 1-0 för AIK. Inkastet efter sidan. Frida Svensson är stark där. Försöker hitta Edison Steiner i djupet. Ett inkast för Asarum. Ja, vi kan ju dra lite om Asarum också. Det är ju väldigt, väldigt viktig match för dem också. De ligger i botten på 11:e plats, precis ovanför strecket. Där
Ljusdal är. Båda lagen har 19 poäng. Och alltså en duell om att få stanna kvar i Elitettan till nästa säsong. En viss fördel för Asarum som faktiskt har en match mindre spelad, och de möter också ganska formsvaga BK30 från Västerås. Kan väl skaffa sig en rejäl matchboll i den duellen då. Även om man förlorar mot KIF idag. Känns det som att de kommer nog sätta på nu idag om de får en poäng med sig i den här matchen. Exakt, då skulle man kunna faktiskt säkra platsen då genom att vinna mot BK30 i den näst sista omgången då för deras del. Ja, lite för långt mellan lådjan här ser vi. Majlingos kan slå en lång boll här mot Jonna Dahlberg. Lite nerver innan att den här matchen också. Farlig boll in. Frida Abrahamsson tar hand om den, men den går ut till Asarumspelare. Nummer 9 där, Maja Eriksson som skjuter utanför Emmy Karlsson Febos vänstra stolpe. Ja, som sagt, Maja Eriksson först misslyckat uppspel och där passar hon ut i gapet. Nu är det lite nerver in blandat, men det ska det väl vara också. Det gäller att kunna hantera dem på bästa sätt. Tuff duell där mellan Tilda Agardius och Jonna Dahlberg som KIF Örebro tar hand om inkastet med Frida Abrahamsson på kaptenen. Många långbollar går förstås på starka Frida Svensson som är stark i luftrummet. Addison Steiner. Ja, så de behåller bollen. Lova Hansson. Frida Svensson kastar sig och det blir lite marginaler med sig där när man får med sig bollen. Poppy Strode som är adressaten på den långbollen, men det är inte riktigt aktuellt. Mikaela Almgren som är emellan. Som blir dras med lite ljusk och så här klev av här. Gjorde två mål, bara vet riktigt snyggt. Sedan så var det bara lite frågetecken innan före match och höll i någon timme ungefär. Sen valde man vidare henne till en eventuell viktig match idag. Det blev det ju, så att man verkar ha repat sig. Fru Olofsson. Hittar Cortis Strode där inne. Nicka Sundan av mittback. Rebecka Holm. Inkast för Asarum. Asarum som ju, om man ska ge geografilektion lite här, så är ju de från Karlshamn i Blekinge. Det är en lång väg. Lång väg att ta sig till Örebro. Jag vet inte om de gjorde precis som KIF Örebro gjorde i somras när de mötte Asarum borta, att de åkte samma dag. Det är en lång bussresa att ta i benen när matchen börjar i sånt fall. Över 5 timmar. Skadorna börjar hopa sig allt mer för laget, och det var väl en liten omställningsperiod med startelva och sådana bitar. Så i slutändan tror jag att de var ganska glada för att få med sig en poäng i den matchen, sätter förutsättningen. I slutändan kan det ju vara en viktig poäng. Så man får se det. Om man ser, kanske ut som en missräkning.
lös boll mitt in i mitten som då... Lite darrigt ser det ut som. Fast en spel som inte håller högsta klass i början för GIF Örebro här. Ja, så de gör det bra också. De står tätt på i spelarna i markeringsspelet. Ger de inte mycket ytor här till i början. GIF lite för passivt. Det måste röra sig mer. Det är som ett spel bara. Gardius. Johansson söker. Försvarsarbete av Felix Edgen där som går in med kropp, ställer sig i vägen. Inte obstruktion. GIF då, Freja Olofsson till Courtney Strode, tillbaka till Olofsson som Addison Steiner är i en väldigt bra läge, men bollen går inte riktigt dit, istället till Frida Svensson som inte kommer till nicken. Jonna Dahlberg kan slå ett inlägg som går alldeles för nära Elin Wån i Åsarumsmålet. Lite, ja, det var synd att inte Addison Steiner kunde få tag på den där bollen, om hon kanske var lite misstänkt offside möjligtvis. Passning till ingen, eller Frida Abrahamsson. Abrahamsson då. Siktar in sig på straffområdet. Med en lång boll. Freja Olofsson. Fixar till ett inkast där långt ner. GIF behåller greppet och flyttar upp laget. Frida Svensson. Skjuta, men då har man vinkat då. Ja, var det högspark eller var det offside? Det är ingen arm i luften, så det bör vara högspark kanske. Ja, nu kommer min spelare där, men varken Addison Steiner eller Curtis Ford är ju några höghus direkt i straffområdet. Det krävs att sådana som Frida Svensson, Frej Olofsson tar sig in i straffområdet i tid. Svårt att se att de ska vinna duellen här luften i två år. Två stora pjäser där i mitten. Mikael Almgren, lagkapten, och Frida Mattsson, 20 där i Asarum, som inte kommer förlora så jättemånga luftdueller, precis som du säger, mot Addison Steiner. Men de där är bättre än Addison Steiner när de får komma i djupet så. Ja, däremot har han ju gång på gång när han var i på. Han var ju väldigt aktiv och speciellt. Han gjorde ju till många delar en väldigt bra match. Och var ständigt hot där. Men väl när lägena kom så fanns inte Kina där. Och brände chans på chans. Det var inte symptomatiskt tycker jag för mig den här säsongen. Han har gjort 12 mål. Men det skulle inte kunna ha varit ett dubblat sätt alla chans som haft under säsongen. Så kanske kasta iväg avsluten lite för hastigt innan det har varit lite mer kall när det kommer. Maja Regnås fortsätter med de här långa uppspelen. Huvud på Asarum och Asarum kan gå till anfall istället. Felisa Edgren. Karlsson. Karlsson. Frida Abrahamsson. Vakta.
Bottas till vägen boll som Curtis Strode tar hand om, men förlorar och tar tillbaka. Strode söker Steiner och den är, hon är på rätt sida, kommer fri och skjuter, men Elin Wåhl räddar med vänsterfoten. Riktig räddning där för Asarum och en riktigt, riktigt bra löpning med Alison Steiner och en bra boll från Curtis Strode också. Ja, återigen ett hot. Den här gången tycker jag ändå hon ser med det. Svensson, den har smäll, vill ha frispark eller ja, vill hon ha någon åtgärd från domaren. Långsökt att få straff i det läget. Fast efter förra på så satt det som alltid löjligt och fick en otroligt billig straff med sig. Nej, det ska inte till att det ska gå. Nej, men som sagt, det tycker jag ändå är det som visar lite mer kyla och faktiskt går lite på placeringen. Ja, man får nästan säga det att sätta den på. Här kommer Alison Steiner nästan framför, når nästan bollen i kamp mot Mikael Andersson, kapten. Ja, men det är en bra räddning av målvakten Elin Wåhl. Tilda Gardius, Anton Svensson täcker fram bollen. Steiner är där, men Courtney Strode och Frida Svensson som fortsätter keyframfallet. Fäller ut den längsta ben hon någonsin har, men når inte den bollen. Mer och mer Keef i bollinnehavet, jag ska bara chanser ut om även i bollinnehavet här. Nu behöver vi stinna lite här. Det är lite småskakiga slag. Vad är det då? Upp mot. Ganska upp den här Ajunde Palomato som tryckade precis i skotten. Han tittar på första Antonin och blir helt fin här. Ja, det är bra räddning för att han tycker att det läget sträcker ut. En skaplig, helt klart en skaplig tag. Nu avslutar han så starkt. Kungsbacka mot Uppsala och B. Kvarnsveden Sundsvall. Båda matcherna på någon målens väg. Svensson gör det där jättebra. Och det går till Strode förlängning till Edison Steiner som är fri igen nu då. Nu då? Nej, utanför. Utanför. Återigen jättefin framspelning av Curtis Strode. Och det är ett perfekt samarbete där med Frida Svensson också. Först en bra skarv från Svensson och sen jättebra passning. Ja, han blir lite störd. Bra försvarsarbete. Jag tycker vi gör rätt som går på första huset där. Curtis Strode lyfter in. Tar en åsare om hand om. Ut till Agarius. Missar ju bollen. Och bollen går ut till inkast. Det är match i matchen där Fira Svensson och Tilda Agarius. Lite kamp där och sätter nacken mot den där. Två spelare som inte riktigt har någonting emot lite fysiska dueller, tror jag. Elin Wåhl tar hand om den där bollen. Ja, det är mera kift nu. Två riktigt, riktigt klara målchanser. Båda då från Addison Steiner och båda framspelade Courtney Strode. Det sätter sig skallen nu på Steiner här. Inte bara efter den här chansen utan även förra matchen. Fortsätter hon jobba så här så kommer chansen att fortsätta dyka upp och så ska hon kunna göra det där förlösande målet. Det har ju blivit 12 hittills för nyförvärvarsson som spelade i Östersund förra säsongen. Det ser inte bra. Inte den här målet. Ja. Där är hon avvikat på offside. Återigen samma samarbete mellan Strode och Addison Steiner och de amerikanska. Det är svårt. Linje. Var det offside så var det inte mycket. Martin Asarum kanske måste titta till hur deras backlinje ligger. Det kan inte ligga så högt mot en spelare som Addison Steiner som är överlägsen i sin snabbhet mot mittbackarna. Janne Dahlberg tar sig fram. Viker in bollen då till Frida Svensson.
söker sig utåt, får med sig ett, ja, det är lite tveksamhet både hos mig och domarna, men det blir till slut inkast för en GIF. Kifferbro, Abrahamsson kastar. Han går förbi första, Frida Mattsson skickar undan, Halimat och nickar. Frida Abrahamsson kastar, Courtney Strode nickar. Bra teknik där. Kommer ut bollen nu i den situationen. Frida Abrahamsson. Jonna Dahlberg var inte riktigt med på den jordklubbollen, men Madison Steiner har ingenting mot att springa. Ja, det är inte med sig någonting. Vi ser en smäll på höften. Och en ingen spark för Asarum. Så kan starta om spelet då igen. En ganska öppen match hittills. Jag menar det mest chansmässigt, att det är en hel del målchanser, inte alls tillknäppt. Ägna oss då, med bollen. Fredrik Olofsson. Almgren, lagkaptenen. Halimatu, Ajinder Halimatu. Det där är en farlig boll. Ja, Paulsen Febo kommer inte ut. Tar sig in. Och är det mål? Det är mål! Mål för Asarum, och det är Lova Hansson som gör målet. Den tar på vägen in. Går via stolpen också, tror jag. Vi är i den 20:e minuten. Han som är passiv där. Det var inte vad många hade trott inför matchen, men de har hotat en djupled några gånger här, Asarum, från början. Som sagt, det har känts lite nervöst i många stunder på hemmalaget. Så den blir då utsäcken. Efter nästa chanslag också. Det var ingen riktigt bra start för Kif där förstås, som ju behöver vinna matchen för att få segerfästa ikväll redan. Lite oturligt förstås att Maja Regnås får bollen på sig, och den går väl också in stolpe in där. Efter två frilägen så smäller det då. Ja, det var ju ett bra anfall av Asarum också på vägen fram. Lova Hansson gör ju bort Frida Abrahamsson väldigt bra inne i straffområdet. Gardius, Regnås, skickar bara iväg bollen. Frida Mattsson är missförstånd, eller en riktigt dålig bakåtpassning från Frida Mattsson som leder upp sig efter att Elin Vån då har sprungit tillbaka. Det såg nästan ut som att Addison Steiner skulle kunna smita in emellan, men det blev inte så. Nu har ju förstås Asarum tre väldigt, väldigt oväntade poäng som de kommer förmodligen att vårda väldigt väl. Ja, det. Linda Halimati. Yeah.
Steiner vinner den här kampen skickligt mot Tilda Vardius. Har med sig Cocky Strode. Spelar in bollen. Förlänger. Får tillbaka Strode, men då rensas den undan av Vasalund till svaret. Ja, men då var det... Olofsson, Rebecka Holm strålar till dig. Andreas Svensson lyfter där bort mot Mikael Almgren, nickar undan. Framför är väl Rebecka Olsson, Rebecka Holm. Olofsson. Inlägg bakom buren. Svensson då? Nej, nej. Spelar upp det, ingenting mer. Spelar upp mot Matilda Nilsson i Asarumanfallaren där. Men Kiffer får ett fort tillbaka bollen till Mimmi Paulsson Febo. Mål mot Addison Steiner, försöker skalva en vidare mot Jonna Dahlberg. Gör ju andra på försöket, men då är Karla Johansson emellan. Istället. Och vi spelar i den 27:e minuten och vi har alltså 0-1. Det är Asarum som leder, lite oväntat, serie 11 då i matchen som KIF Örebro behöver vinna för att säkra den damallsvenska platsen idag. Redan. Man har ju ytterligare en chans på sig själva när man möter BK30 borta i Västerås. Och sen har man ju då möjligheten också att Lidköping inte ska vinna sina två sista matcher. Så det ser fortfarande bra ut trots underläge 0-1 hemma. Men nog vi vill ha en segerfest redan idag då. Ja, men det vore väl så. Vi har varit blåst på den senast och det vore väl... det var högst snöpligt om det skulle hända igen här. Det är som att de tänker lite för mycket på den serien för sig själva. Slarvigt och det känns nervöst. Ja. Det är svårt. Det är typ tyvärr ett betalt spel och det är svårt att hålla undan tankarna. De måste försöka. Jag tänker att det är en match längden. Trots den här nervositet har ju faktiskt laget skapat ett par riktigt, riktigt bra målchanser hittills i matchen. Steiner har haft chanserna där och det hon inte, hon... Dahlberg bryter fram, Courtney Strode. Ja, bollen bakåt. Det är Ellen Karlsson. Ellen Karlsson ut till Frida Svensson. För längre tid, Addison Steiner. Spelar in den direkt till Courtney Strode som skjuter rakt i täckande. Och Elin Wån kan... Jag upplever inte att Strål och Steiner spelar med samma nervositet. Jag vet inte om det är någon amerikansk inställning här. Att de kanske är lite mer bekymmerslösa. Ellen Karlsson skickar fram den bollen. Petar den fram mot Courtney Strode. Men når inte fram.
Abrahamsson. Johan Dahlberg, den går mellan benen på Tilda Radio, så vi har en hörna för Keith i den 29 minuten. Ja, väldigt fint. Igen, nu är vi klar. Sätta fram hörna. Lappar arbetet också där. Felicia Edelin ska komma ut och slå den hörnan. Vilken eldar på här. Hemmalaget. Edelin på plats. Sen är det bäst för Frida Svensson. Till Halimatu istället. Så nickar ut bollen till Rebecca Holm. Kan bollen komma i retur in då. Skog försöker smyga in bakom där, men det är Elin Wån som tar hand om bollen. Det är 9 placeringar som skiljer de här två lagen åt, och det har väl inte riktigt syns hittills. Skakigt jämn match. Nu är det som Steiner på spång igen, men nej, når inte fram den här gången. Vi har ju haft några matcher där de har darrat en aning mot de här så kallade sämre och totala matcherna. Uppsala ska få man ju aning om det. Men just borta var inte vår match. Så att, det skiljer ett gäng placeringar, så säger inte det allt. Olofsson hittar vidare till Tädelsen Steiner. Sule rullar utan till Olofsson. Kommer inlägg, där är Courtney Stroth. Nej, det är hon inte, hon hinner inte fram. Anfall med Tilda Gardius här ute på vänsterkanten. Skickar bollen hela vägen tillbaka till målvakt. Vi börjar om istället med Mikael Almgren. Så slår bollen rakt på Olofsson. Men Åsram får fortsätta ända tills dess när bollen går ut över sidlinjen. Och Keith då får göra ett försök istället med Maja Regnås, som ju har valt den långa bollen oftast. Vi ser vad hon gör nu. Tar upp efter marken mot Frida Svensson. Svensson tillbaka till Regnås, som då skickar en lång boll mot Olofsson. Där är ju den där evigt springande Addison Steiner bakom, men också den här gången hinner Elin Wån först. Till Dagardius. Passar om. Regnås nickar ner till Ellen Karlsson. Karlsson samlar upp på mittfältet, spelar ut bollen till Rebecca Holm. Hon får tillbaka bollen från Felicia Edgren. Hon tar några meter, skickar ut den till Olofsson. Olofsson och Steiner i väggspel, som då förstörs av Asarums. Det är samma till försvaret i konsult. Med här oväntade regeringen som jag tror de finner känner själva att de har. Keefs framgångsfaktor i första halvlek har varit att använda Courtney Strode som en uppspelspunkt. Det är då hon har kunnat vidarebefordra bollen till Addison Steiner till 2 frilägen. Det skulle man gärna vilja se mer av. Det är som att också de har identifierat det själva. Det fanns lite hål där på början som de har täppt till. Det är inte alls för till det i uppspelsfasen på samma sätt. Keith skickar upp. Ganska mycket folk.
sex spelare där precis utanför straffområdet. Abrahamsson ska slå frisparken. Det är ganska bra kvalitet på den. Nickas undan i första läget. Steiner nickar in igen. Gardius har koll på den och skickar ut. Läge bakom Kungsbacka så fick han faktiskt in en boll hela vägen i mål. Och räddade Åhjus hela tre. Och sånt till Frida Svensson. Inlägg, Courtney Strode där. Så de tar bort bollen. Nu är första gången man verkligen rensar undan. Nu ligger de lågt då, så de... Domaren kanske vi ska bjuda på också. Det är alltså Anastasia Oberlauf från Lycksele som är här och dömer. Hajinde. Edgren. Vi ser Edgren ta undan bollen. Spelar upp den vända. Regnås. Jag vet inte vilket det är med Paulsson Febo. Kommer han igen? Nu kanske det blir bättre. Dahlberg tar sig förbi. Han gör det jättebra. Hittar inte Addison Steiner. Det är fint. Det är ingen riktigt kickspelare där. Ellen Karlsson kan fortsätta anfallet. Steiner får bollen till slut. Tillbaka till Ellen Karlsson. Abrahamsson får bollen framför sig och Halibatu vinner den. Lova Hansson på språng. Återigen en repris på duellen mot Frida Abrahamsson nu då. Söker hjälp av Halibatu. Går den där. Nu tar Anserom det lite lugnt. Dagardius. Regnås nickar, men de hamnar hos 93 där, Olivia Johansson. Det är Johansson, Rebecka Holm och Freja Olofsson. Vi har hörna. Får det också. Första passningen där. Bra Steiner. Tår ni på bollen. Maja Eriksson som ska slå hörna. Det var inte ens nära att de träffade planen. Som fortsätter framåt. Regnås nu då. Under bollen. Bra gjort Maja som tar positionen så att älta dem slutet. Det är lättare att göra det. Ska ha haft det med sig där tycker jag. På väg att bli riktigt elegant, men det är inte riktigt riktigt fram. Ja, de har det. De talar samma språk, kan man säga det. Halimatu då, ett jätteläge på vänsterkanten. Den är lite ur vinkel, Freja Abrahamsson kommer ut, skottet utanför. Den är tåpajaren där utanför den bortre stolpen. Nu kan Kif faktiskt ta utnyttja ett läge där Asarum spelar
somnar till lite i anfallsposition. Vända här på högerkanten innan Jonna Dahlberg. Ja, det är inkast till slut. Ja, Halimatu kommer ju i en jättebra läge där ute på vänsterkanten. Kommer lite ur vinkel. Steiner då. Mot Strode. Strode kan vända. Skott. Och precis utan över av Rebecca Holm. Ser ut som man stressar avslutet lite med en tåpaj. En Steiner nästa där. Strode gör ju det där jättebra. Håller på att kring Holm i avslutet. Så det blir lite stressa iväg avslutet. Holm får med sig en frispark. Nere. 40 minuter de spelar. Lova Hansson vill ha igång spelet. Försökte på sig en fuling där, rasar de spelarna. Alla har sett det bra ut om det går. Ida Abrahamsson. Skott av Addison Steiner som studsar harmlöst i famnen på Elin Wohm. Snygg nedtagning av Loa Hansson. Läge att spela ut till Halimatu, men misslyckas med passningen. Det var nog tur för Kif det, för annars hade det nigerianskan varit helt fri mot Mimmi Paulsson Febo i Kif-målet. Det är en för kort passning. Ser att de har ju klassspelare, kanske då främst vänsteryttern här Ajinde Halimatu som jag har spelat, jag tror det är 2 VM-turneringar för Nigeria, så det är en tungt meriterad spelare som i motståndarlaget. Men också målskytten Lova Hansson tycker jag har varit bra med, hon gör ju sitt 9:e mål här i elitettan när hon ger Asarum ledningen 1-0 i den 20:e minuten. Så vi har med oss hittills då när det är den 42:a av spelare. De delade interna skytteligatoppen när de kom hit, men nu har alltså Lova Hansson tagit hand om den i eget majestät. Ett liknande läge i Kif då, med Addison Steiner och Courtney Strode som har gjort 12 var. Olofsson ut mot Holm. Holm ut. Utmanade, ja, lekande lätt förbi Johansson. Och sen är det ett skott, en lobb utanför. Lite lång. Tänk om den lobben hade gått in. Det hade väl varit tjusigt, David Hälsing. Ja, men hon har gjort säkert lobb förut här. Men då var det Kif var med lägen och lätt inför Sörlund. Det var 3-4 minuter kvar. Han hade beskyddat också. Som vinner boll med en andra boll. Baka till Abrahamsson. Sticker fram den till Ellen Karlsson. Olofsson. Steiner. Steiner har ju 3 spelare på sig där.
vändningar till Dagardius, men passningen är sämre. Stänker att passar de in. Ja, nu då! En jättefin boll framåt. Jätteläge för Frida Svensson utanför. Aj, aj, aj. Vilket läge hon skaffar sig där. Först med djupledslöpningen och sen vänder upp till vänster foten. Det är fel fot, men det var bättre. Det hade varit mumma och tagit med sig in till pausfikat. Ett mål där. Frida Svensson i den där nickduellen. Där har vi Frida Svensson. Ellen Karlsson och Olofsson. Olofsson ut till Edgren. Inte kanske ha ett inkast där. Rätar bollen kvar på planen. Magnus. Mimmi Paulsson Febo. Ja, vi har några sekunder på oss. För Keith Örebros del. När Mimmi Paulsson Febo skickar upp bollen. Där är Courtney Strode. Får se bollen gå in båge över henne. Sofia Olsson ut till Ajinde Halimatu. Och det här är ett bra 3-mot-3 läge för Asarum. Halimatu går förbi Abrahamsson, men skottet är utanför. Där kändes som man hade lite mer tid på sig att knalla in och skaffa sig ett bättre skottläge. Men Halimatu är ju en konstant oro för KIF Örebro. Där har vi slutsignal på första halvleken. Vi har alltså 1-0 med oss. Yeah.
helt enkelt det där. Matu, plockar bollen. Frida Svensson. Man tar sig vidare riktigt på. Sticker in i mycket för Olofsson. Bra boll. Tar in den på ett. Och Mattsson. Den bakar till Elin Kvån framför. Hon var lite isolerad i första halvlek, Rebecca Wold, lovande och om hon kan få henne mer involverad i spelet, för det händer saker nu om Wold. Karriär i Älvsjö som faktiskt kommer från Karlshamn och basar den från början. Kuriosa! Steiner! Olofsson!
svårt. Skåd kan man gräva fram den bollen. Olofsson fixar istället. Ja, men som sagt. Jag ska skåda start på den här lite, tycker jag. Jag vill ut med en annan. Vi sa det. Jag bestämde att jag skriver under på det. Så behöver man alltså göra två mål på de här sista 35 minuterna som är kvar av matchen. Frida Svensson tar sig fram på högerkanten. Släpper ut en inkast. Välbefolkat Asarum straffområden nu med fyra kickspelare inne. Lindén kastar. Inte Lindén, men någon annan. Frida Abrahamsson som kastar. Svårt är bra som där och jag tänker det är tid för att starka. Som jag har ju faktiskt en landslagskompis med sig i vanliga fall också. Men idag är Josefin Chokwongo
avstängd. VM-backen som passar hans bästa spelare. Avstängd på den där. Hela kort. Kiefer då har full huggning med serie 11 ändå. Och väldigt, väldigt farlig nick utanför. Naturligtvis Matilda Nilsson tror jag. Steiner till Stroke. Jättebra nick från Stroke. Både från Steiner från Stroke. Som tar spelet tillbaka. Så väldigt, väldigt snabb. Hon kunde ha slagit en större marginal. Bak. Johansson. Vänder bort. Kalimati då. Han ska bli med kaos som fel mot handen. Det blir lite kaosartat ändå. Han leder upp sig på bästa sätt för Kiefer Boom. Hon har Lindén på höger kanten. Där då. Det ska springa, springa, springa. Och vi är i den 60:e minuten. Timmen spelar här på Värn Arena och vi har alltså ledning 1-0 för Asarum. Målet kommer den 20:e minuten och gjordes av Lova Hansson. 10 i Asarum som gjorde sitt 9:e mål för säsongen. Hon satte en liten mål i den ballong som en festballong som Kiefer. Och då hoppas vi att blåsa upp idag avancemang till damansvenskan som yttersta mål. Vi ser att igen, en jättebra boll, stort. Det är ändå mest i de här lägena som Kiefer får sina målchanser. Det är inte genom ett etablerat spel. Uppbyggnad. Långsamt uppbyggnad in i straffområdet, utan det är de här längre bollarna på djupledet som djupled som Madison Steiner och jagar efter eller på Stolt ta hand om. Serie 2 Andrasen skulle kunna förvänta sig en lite mer ordnat spel och om man anfall på det sättet istället. Men inte riktigt åt den. Kiefer slår iväg och inte säger igen ändå. Det är väldigt farligt. Det är en fall som Febo inte kan hantera den luftbollen in mot eget mål. Abrahamsson med lång boll. Ja, Kiefer Örebro fick stora problem med den frisparken. Lös in i straffområdet. Jobbiga minuter nu, Kiefer Örebro. Börjar känna mer och mer frustration. Inte riktigt får till det. Började han lite bra här. Men sätta sig lite i huvudet där, tror jag. Nej, man är närmare med chansmässigt. Jag ser inte att det här laget ska ligga
Och så lämnar det sig sitt första byte. Vi tackar nummer 35 till Agardias och välkomna in till nummer 6, Gina Toresen. I anfallen Lova Hansson och ganska lite Alinde Alimatu bland annat. Och sen har jag alldeles förtjust i Tilda Agardias också, den starka vänsterbacken som nu byts ut. Matchminut 66 0-2. Ja, finns det någon väg tillbaka i den här matchen för KIF? Vad man ska komma ihåg i allt det här också, det är ju att det är ganska jämnt i målskillnaden mellan Linköping och KIF. Det beror på att KIF har ju tre mål till sin fråga. Inför matchen, nu är det bara nere i Petlund. Som skulle det till och med kunna bli en varm affär det också. Ja. Vissa två stycken matchbollare som har bara den sista kvar. Då kan ju till och med bli på 30 ett riktigt bort om det blir en kanske sista matchen. Det här sättet sig ska den valen har gjort så ska det då kännas en tredje chans på sig. Vi har ju alltså bara två förluster på de 24 matcherna hittills. Det här skulle bli den tredje. Det tillhör inte vanligheten att KIF och Örebro förlorar den här säsongen 2018 när Rebecka Holm. Så då måste man ju börja spekulera i att det är något hjärnspöke som har smugit sig in i KIF och Örebro-spelarna. Rebecka Holm, skjuter. Skjuter inte tillräckligt bra. Så två lägen i samma anfall.
som har vi för bottenlagen Asarum 10 för Karlsson. Lova Hansson tycker att det är jätteroligt att spela fotboll. Två mål skjuten. Parkivspelare. Utdelning eller kanske borde ha gett utdelning. Ja, framförallt den i första halvlek var ju ett läge. Det är framförallt en bra räddning måste jag ändå säga. Målvakten Asarum. Men priset må med sig. Kevin Rowe applicerar sitt andra byte. Vi tackar nummer 7, Ellen Karlsson. Och välkommen in istället nummer 19, Leila Basic. Första halvdagen. Andra halvdagen.
kastet i alla fall från Hedgren. Kiefer Bro aviserar sitt tredje byte. Vi tackar nummer 17, Courtney Strode. Och välkommen till nummer 9, Sara Maria Wiklund. Courtney Strodes ljumskar har ju gett upp här. Kan man tänka sig. Hon bytte på grund av det. Thank you.
som aviserar sitt andra byte. Vi tackar nummer... Vi tackar nummer två, Olsson. Olsson. Nej, vi tackar... Vi tackar nummer 15, Mikael Algin. Välkommen in i stället nummer 2, det går Olsson. Thank you.
nu. Så det blir 85 istället. Ja, då flyttar vi målställningen också. Olle, lägg upp den där! Man sa till Karlsson och målvakten att flytta starten. Olle, skott från Rebecka Holm. Och sen har vi sedan sett det tydligt tydligt tackar till 93 och det gör det var så som jag kommer in i sedan för 38, Linnea Jokotsson. Upp till kryssvibban och sen är Alvesen Steiner i offside-läget där för en gång. Men bollen är lock på målet så den går i stolpe och ut. Men den hade varit offside. De många har varit onside så hade det Thank you.
riktigt, riktigt irriterat. Det ser ut som en läsande spelare att det sparkar till den här spelaren när inte ens närheten av bollen. Riktigt irriterat från båda sidor. Till matchens vidare i respektive lag här utsätts i Gästa Gasarö nummer 10, Lova Hansson, och i Kifrebro nummer 10, Edison Steiner. Thank you.
Vi tackar publiken för allt stöd under året och ni är det sätt att komma tillbaka med nästa säsong som skapar ett avsked i Svenska Cupen. Första matchen. Har någonting emot lite fysiska dueller tror jag. Jindal och Matti. Darian farlig boll. Nya Paulsen Febo kommer inte ut. Tar sig in. Och är det mål? En mål! Då förasar de och det är Lova Hansson som gör målet. Tar sig förbi. Han gör det där jättebra. Han hittar inte Addison Steiner. Han fin tvåbollsdribbling. Talar samma språk, kan man säga det. Halimatu då, ett jätteläge på vänsterkanten. Den är lite ur vinkel för Abrahamsson. Kommer du? Steiner då, mot Strode. Strode kan vända. Skott, och precis utan. Olofsson ut mot Holm. Holm utmanade, ja, lekande lätt förbi Johansson. Och sen är det ett skott, en lobb. Stänker att asar de in. Ja, nu då. En jättefin boll. Framåt. Jätteläge för Frida Svensson utanför. Där har ni Peppen Mata in. Vi tar sig in. Där är flera spelare innan. Med serie 11 ändå. Luring in mot. Jimmy Paulsson. Men inte riktigt åt den. Landslagsspelare och tvillingarna Marie och Kristin. Ja, matchen var bara 20 år då när Lova Hansson kommer i ett jättebra läge och gör 2-0! 2-0 till Åsarna! Men ett nytt skall! Rebecka Holm, skjuter! Skjuter inte tillräckligt bra, en annan gång då! Försöker skapa någonting. Vilja Vidlund. Tar sig in.